Johannes kapitel 1. I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Allt blev till genom honom, och honom förutan blev ingenting till. Det som blivit till i honom, det ägde liv. Och livet var människornas ljus, och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har icke fått makt över det. En man trädde fram, sänd av Gud. Johannes var hans namn. Han kom som ett vittne för att vittna om ljuset, så att alla skulle komma till tro genom honom. Icke var det han som var ljuset, men han skulle vittna om ljuset. Det sanna ljuset som skänker ljus åt var man, det skulle nu komma i världen. I världen var han redan, och genom honom hade världen blivit till. Men världen kände honom icke. Han kom till sitt eget, men hans egna tog icke emot honom. Men alla som tog emot honom, dem gav han makt att bli Guds barn, dem som tror på hans namn. De är födda, icke av blod, icke av naturens drift, icke av mänsklig vilja, utan av Gud. Och ordet vart kött och tog sin boning ibland oss. Vi skådade hans härlighet, härligheten som den enfödde fått av sin fader, full av nåd och sanning. Johannes vittnar om honom. Han ropar, det var om honom jag sade. Den som kommer efter mig, han går före mig, ty han var förr än jag. Av hans fullhet har vi alla fått nåd utöver nåd. Ty genom Moses blev lagen given, men nåden och sanningen kom genom Jesus Kristus. Ingen har någonsin sett Gud. Den enfödde, som själv är Gud och står faderns hjärta närmast, han har gjort honom känd. Och detta är vad Johannes vittnade när judarna hade sänt till honom präster och leviter från Jerusalem för att fråga honom vem han var. Hans svar var en bekännelse och inte en förnekelse. Detta var hans bekännelse. Det är inte jag som är Messias. Då frågar de, vem är du då? Är du Elias? Han svarade, det är jag inte. Är du kanske profeten? Han svarade, nej. Då sa de till honom, men säg oss då vem du är, så att vi kan ge dem svar som har skickat oss hit. Vad säger du om dig själv? Han svarade, jag är rösten av en som ropar i öknen. Bered väg för Herren, så som profeten Esaja sade. De var utsända av fariserna, och de frågade honom, varför döper du då, om du inte är Messias, och inte Elias, och inte heller profeten? Johannes svarade, jag döper med vatten, men mitt ibland er står en som ni inte känner, en som kommer efter mig. Jag är inte värdig att knyta upp remmen på hans sandaler. Detta hände i Betania, på andra sidan Jordan, där Johannes döpte. Dagen därefter såg han Jesus komma gående och sade, se, Guds lamm som tar bort världens synd. Det var om honom jag sade, efter mig kommer en man som går före mig, ty han var förr än jag. Och jag kände honom inte, men för att han skulle bli uppenbar för Israel har jag kommit och döper med vatten. Och Johannes vittnade och sade, jag såg anden sänka sig som en duva från himmelen, och den förblev över honom. Och jag kände honom inte, men den som sände mig för att döpa med vatten, han sade till mig, den över vilken du ser anden sänka sig ner från himmelen och förbliva, han är den som döper med helig ande. Jag har sett det, och jag står fast vid mitt vittnesbörd. Han är Guds son. Dagen därefter stod Johannes åter där med två av sina lärjungar. Och när han fick se Jesus komma gående sade han, se, Guds lamm. De båda lärjungarna hörde vad han sa och följde efter Jesus.
Han vände sig om, och då han fick se att de följde honom sa han: Är det något ni vill? De svarade: Rabbi, var bor du? Rabbi betyder mästare. Han svarade: Kom och se. De kom och såg var han bodde och stannade hos honom hela den dagen. Det var omkring 10:e timmen. Andreas, han som var bror till Simon Petrus, var den ene av de två som hade hört vad Johannes sade och hade följt Jesus. Han träffade nu först sin bror Simon och sa till honom: Vi har funnit Messias. Det betyder detsamma som Kristus. Så förde han honom till Jesus. Jesus såg på honom och sade: Du är Simon, Johannes son. Du ska heta Kefas. Det betyder detsamma som Petrus. Dagen därpå tänkte Jesus gå till Galileen. Då träffade han Filippus och sade till honom: Följ mig. Men Filippus var från Betsaida, den stad där Andreas och Petrus var hemma. Filippus träffade Natanael och sa till honom: Den som det står skrivet om hos Moses i lagen och hos profeterna, honom har vi funnit, Jesus, Josefs son från Nasaret. Då sa Natanael: Kan det komma något gott från Nasaret? Filippus svarade honom: Kom och se. Jesus fick se Natanael komma gående och sade om honom: Se, där kommer en sann israelit. I honom finns det inget svek. Natanael sa till honom: Hur kan du veta något om mig? Jesus svarade honom: Innan Filippus talade med dig såg jag dig under fikonträdet. Natanael svarade honom: Rabbi, du är Guds son. Du är Israels konung. Då sa Jesus till honom: Tror du därför att jag sade att jag såg dig under fikonträdet? Större ting än så skall du få se. Och han tillade: Sannerligen, sannerligen, jag säger er, ni ska få se himmelen stå öppen och Guds änglar som stiger upp och ned över människosonen. Johannes kapitel 2. På tredje dagen hölls det bröllop i Kana i Galileen, och Jesu moder var där. Även Jesus och hans lärjungar blev bjudna till bröllopet. Då tog vinet slut, och Jesu moder sade till honom: De har inget vin. Jesus svarade henne: Vad vill du mig, moder? Min stund har ännu inte kommit. Då sa hans moder till tjänarna: Gör allt som han säger till er. Nu stod där 6 stenkrukor, sådana som judarna använde för sina reningar. De rymmer 2 eller 3 ankare var. Jesus sa till dem: Fyll krukorna med vatten. Och de fyllde dem ända till bredden. Sen sa han till dem: Ös nu upp och bär det till värden. De gjorde så. Värden smakade på vattnet som blivit vin utan att veta varifrån det kommit. Det visste bara tjänarna som öste upp det. Genast kallade värden till sig brudgummen och sade: Varenda människa sätter först fram det goda vinet. När folk börjar bli beskänkta tar han fram det sämre. Du har sparat det goda vinet ända tills nu. Detta tecken gjorde Jesus som sitt första i Kana i Galileen. Så uppenbarade han sin härlighet, och hans lärjungar trodde på honom. Därefter vandrade han ner till Kapernaum, han själv, hans mor, hans bröder och hans lärjungar. Där stannade de några få dagar. Judarnas påsk var nu nära, och Jesus gick upp till Jerusalem. På tempelplatsen fick han se folk som sålde oxar och får och duvor och växlare som satt där. Då gjorde han sig ett gissel av rep och drev ut dem allesammans från tempelplatsen med deras får och oxar. Han välte ut växlarnas mynt och slog omkull deras bord. Och till dem som sålde duvor sa han: Bort härifrån! Gör inte min faders hus till en saluhall! Hans lärjungar kom ihåg att det står skrivet: Nitälskan för ditt hus skall förtära mig. Men judarna vände sig till honom och frågade:
vilket tecken ger du oss eftersom du gör så här? Jesus svarade dem, bryt ner detta tempel så ska jag låta det stå upp igen inom 3 dagar. Då sa judarna, i 46 år har man byggt på detta tempel och du tänker resa upp det på 3 dagar. Men han hade talat om det tempel som var hans kropp. När han sedan hade uppstått från de döda kom hans lärjungar ihåg att han hade sagt detta och de trodde skriften och det ord som Jesus hade sagt. När han var i Jerusalem under påskhögtiden var det många som kom till tro på hans namn när de såg det tecken som han gjorde. Men Jesus anförtrodde sig inte åt någon av dem eftersom han kände dem alla och inte behövde någon som talade om för honom hurudan en människa var. Han visste av sig själv vad som fanns i människohjärtat. Evangelium enligt Johannes, kapitel 3. Jesus samtal med Nikodemus, Johannes döparens sista vittnesbörd. Men bland fariseerna var en man som hette Nikodemus, en av judarnas rådsherrar. Denne kom till Jesus om natten och sade till honom, Rabbi, vi vet att det är från Gud du har kommit så som lärare, ty ingen kan göra sådana tecken som du gör, om icke Gud är med honom. Jesus svarade och sade till honom, sannerligen, sannerligen säger jag dig, om en människa icke blir född på nytt, så kan hon icke få se Guds rike. Nikodemus sade till honom, hur kan en människa födas när hon är gammal? Icke kan hon väl åter gå in i sin moders liv och födas? Jesus svarade, sannerligen, sannerligen säger jag dig, om en människa icke blir född av vatten och ande, så kan hon icke komma in i Guds rike. Det som är fött av kött, det är kött, och det som är fött av anden, det är ande. Förundrade gick jag över att jag sade dig att i måste födas på nytt. Vinden blåser vart den vill, och du hör dess sus, men du vet icke varifrån den kommer, eller vart den far. Så är det med var och en som är född av anden. Nikodemus svarade och sade till honom, hur kan detta ske? Jesus svarade och sade till honom, är du Israels lärare och förstår icke detta? Sannerligen, sannerligen säger jag dig, vad vi veta, det talar vi, och vad vi hava sett, det vittnar vi om, men vårt vittnesbörd tagen ni icke emot. Tron I icke, när jag talar till leder om jordiska ting, hur skolen I då kunna tro om jag talar till leder om himmelska ting? Och likväl har ingen stigit upp till himmelen, utom den som steg ned från himmelen, människosonen som var i himmelen. Och så som Moses upphöjde ormen i öknen, så måste människosonen bli upphöjd, för att var och en som tror skall i honom hava evigt liv. Ty så älskade Gud världen, att han utgav sin enfödde son, på det att var och en som tror på honom skall icke förgås utan hava evigt liv. Ty icke sände Gud sin son i världen för att döma världen, utan för att världen skulle bliva frälst genom honom. Den som tror på honom, han blir icke dömd, men den som icke tror, han är redan dömd, eftersom han icke tror på Guds enfödde sons namn. Och detta är domen, att när ljuset hade kommit i världen, människorna dock älskade mörkret mer än ljuset, eftersom deras gärningar vore onda. Ty var och en som gör vad ont är, han hatar ljuset och kommer icke till ljuset, på det att hans gärningar icke skola bliva blottade. Men den som gör sanningen, han kommer till ljuset, för att det ska bliva uppenbart att hans gärningar är gjorda i Gud. Därefter begav sig Jesus med sina lärjungar till den judiska landsbygden, och där vistades han med dem och döpte. Men också Johannes döpte i Enon, nära Salim, till där fanns mycket vatten, och folket kom dit och lät döpa sig. Johannes hade nämligen ännu icke blivit kastad i fängelse. Då uppstod mellan Johannes lärjungar och en jude en tvist om reningen, och det kom till Johannes och sade till honom, Rabbi, se, den som var hos dig på andra sidan Jordan, den som du har vittnat om, han döper och alla komma till honom. Johannes svarade och sade,
En människa kan inte taga om det icke blir henne givet från himmelen. I kunde själva giva mig det vittnesbördet att jag sa det. Icke är jag Messias, jag är allenast sänd framför honom. Brudgum är den som har bruden, men brudgummens vän som står där och hör på honom, han gläder sig storligen åt brudgummens röst. Den glädjen är mig nu given i fullt mått. Det är så som sig bör att han växer till och att jag förminskas. Den som kommer ovanifrån, han är över alla. Den som är från jorden, han är av jorden och av jorden talar han. Ja, den som kommer från himmelen, han är över alla. Och vad han har sett och hört, det vittnar han om. Och likväl tager ingen emot hans vittnesbörd. Men om någon tager emot hans vittnesbörd, så bekräftar han därmed att Gud är sannfärdig. Ty den som Gud har sänt, han talar Guds ord. Gud giver nämligen icke anden efter mått. Fadern älskar sonen, och allt har han givit i hans hand. Den som tror på sonen, han har evigt liv. Men den som icke hörsammar sonen, han ska icke få se livet, utan Guds vrede förbliver över honom. Johannes kapitel 4. Jesus fick nu veta att fariseerna hade hört att han vann fler lärjungar och döpte fler människor än Johannes. Det var dock inte Jesus själv som döpte, utan hans lärjungar. Då lämnade Jesus Judén och vände tillbaka till Galileen. Han var tvungen att ta vägen genom Samarien och kom så till en samaritisk stad som hette Sykar, nära det jordstycke som Jakob gav åt sin son Josef. Där fanns Jakobs brunn. Nu var Jesus trött efter vandringen och satte sig därför vid brunnen. Det var omkring sjätte timmen. Då kom en samaritisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa till henne, låt mig få dricka. Hans lärjungar hade nämligen vandrat vidare till staden för att köpa mat. Den samaritiska kvinnan sa då till honom, hur kan du som är jude be mig, som är en samaritisk kvinna, om något att dricka? Judarna vill nämligen inte ha något att göra med samariterna. Jesus svarade henne, om du visste vilken gåva Gud har att ge och vem det är som ber dig om något att dricka, så skulle du ha bett honom, och han hade givit dig levande vatten. Hon sa, Herre, du har ju inget ämbar och brunnen är djup. Varifrån får du då ditt levande vatten? Inte är du väl för mer än vår fader Jakob, som gav oss brunnen och drack ur den, han själv och hans söner och boskapen. Jesus svarade henne, var och en som dricker av det här vattnet, han blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ska ge honom, han kommer aldrig i evighet att törsta. Utan det vatten som jag ger honom kommer att bli en källa i hans inre med vatten som sprudlar fram och ger evigt liv. Kvinnan sa till honom, Herre, ge mig det vattnet så att jag inte behöver bli törstig och slipper komma hit för att hämta vatten. Då sa han till henne, gå och hämta din man och kom tillbaka hit. Kvinnan svarade, jag har ingen man. Jesus sade, det är rätt det du säger, att du inte har någon man. Fem män har du haft och den du nu har är inte din man. Där sa du sanningen. Då sa kvinnan till honom, Herre, jag ser att du är en profet. Våra fäder har tillbett på det här berget, och ni säger att Jerusalem är den plats där man ska tillbedja. Jesus sa till henne, tro mig kvinna, den tid kommer då det varken blir på detta berg eller i Jerusalem som ni tillber fadern. Ni tillber det som ni inte känner, vi tillber det som vi känner. Frälsningen kom ju från judarna. Men den tid kommer, den är redan här, då alla verkliga tillbedjare kommer att tillbedja fadern i ande och sanning. Det är sådana tillbedjare som fadern önskar sig. Gud är ande, och det som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Kvinnan sade till honom, jag vet att Messias kommer. Messias är samma namn som Kristus. När han kommer
ska han låta oss veta allt. Då sa Jesus, det är jag, den som nu talar med dig. I samma stund kom hans lärjungar tillbaka. De förvånade sig över att han talade med en kvinna, men ingen frågade vad han ville henne eller vad han talade med henne om. Kvinnan lät nu sin kruka stå och gick tillbaka till staden och sa till folket, kom så får ni se en man som har sagt mig allt vad jag gjort. Tänk om han är Messias. Då gick de ut ur staden och kom till honom. Under tiden sa hans lärjungar till honom, rabbi, ät något. Han svarade dem, jag har mat att äta som ni inte vet om. Då sa de till varandra, kan någon ha burit mat till honom? Men Jesus sa till dem, min mat är att göra hans vilja som har sänt mig och att fullborda hans verk. Säger ni inte att det ännu är 4 månader kvar tills skörden kommer? Men se, jag säger er, lyft era ögon och se på fälten hur de har vitnat till skörd. Redan nu får den som skördar sin lön och kan bärga en gröda som blir till evigt liv. Så får den som sår och den som skördar glädja sig tillsammans. Här besannas det ordet att en är den som sår, en annan är den som skördar. Jag har sänt er att skörda där ni inte arbetat. Andra har arbetat och ni har fått gå in i deras arbete. Det var många samariter från den staden som kom till tro på honom genom kvinnans ord när hon vittnade om att han hade sagt henne allt vad hon hade gjort. När de nu kom till honom bad de honom stanna hos dem och han stannade där 2 dagar. Många fler kom då till tro genom hans ord och de sa till kvinnan, nu tror vi inte längre på grund av det som du har sagt. Nu har vi själva hört honom och vet att han verkligen är världens frälsare. När de 2 dagarna var förbi vandrade Jesus vidare därifrån till Galileen. Han betygade själv att en profet icke hålls i ära i sitt eget hemland. När han nu kom till Galileen tog galileerna väl emot honom. De hade hört om allt som han under högtiden hade utfört i Jerusalem. De hade ju själva rest upp dit. Så kom han åter till Kana i Galileen, där han hade gjort vatten till vin. I Kapernaum fanns då en kunglig ämbetsman vars son låg sjuk. När han fick veta att Jesus hade kommit från Judén till Galileen sökte han upp honom och bad att han skulle komma ner och bota hans son som låg döende. Då sa Jesus till honom, får ni inte se tecken och under, så tror ni inte. Ämbetsmannen svarade honom, Herre, kom ner innan mitt barn dör. Jesus sa till honom, gå, din son får leva. Då litade mannen på det ord som Jesus sagt honom och gick sin väg. Medan han ännu var på vägen ner, mötte honom hans tjänare med budet, din son får leva. Då frågade han dem vilken timme det hade blivit bättre med honom. De svarade, igår vid 7:e timmen släppte febern honom. Fadern märkte att det var vid den timmen som Jesus hade sagt, din son får leva. Så kom han till tro, han själv och hela hans hus. Detta var nu åter ett tecken, det andra som Jesus gjorde när han från Judén hade kommit till Galileen. Johannes kapitel 5. Därefter inföll en av judarnas högtider och Jesus gick upp till Jerusalem. Vid fårporten i Jerusalem ligger en damm som på hebreiska heter Betesda. Den har 5 pelargångar och i dem låg en mängd sjuka, blinda, lytta och vanföra. Där fanns en man som varit sjuk i 38 år. Jesus såg honom ligga där. Och då han visste att han länge varit sjuk, frågade han honom, vill du bli frisk? Den sjuke svarade, Herre, jag har ingen som lyfter mig ner i dammen när vattnet rörs upp. Medan jag tar mig dit, hinner någon annan stiga ner före mig. Jesus sa till honom, res på dig, ta din bädd och gå. Genast blev mannen frisk.
Han samlade ihop sin bädd och kunde gå. Men den dagen var det sabbat, och därför sa judarna till honom som blivit botad: det är sabbat, du får inte bära din bädd. Men han svarade: den som gjorde mig frisk, han sa till mig, ta din bädd och gå. De frågade: vem var den mannen som sa åt dig att ta din bädd och gå? Men han som blivit botad visste det inte. Jesus hade nämligen dragit sig undan, därför att platsen var full av folk. Därefter mötte Jesus honom på tempelplatsen och sa till honom: se, du har blivit frisk. Synda nu inte mera, så att inte något värre händer med dig. Mannen gick och talade om för judarna att det var Jesus som hade gjort honom frisk. Följden blev att judarna försökte komma åt Jesus, eftersom han gjorde sådant på sabbaten. Men han svarade dem: min fader verkar alltjämt, därför verkar också jag. För den sakens skull sökte judarna ännu mera efter en möjlighet att döda honom, eftersom han inte bara bröt sabbaten utan också kallade Gud sin fader och på det viset gjorde sig lik Gud. På det svarade Jesus: tro mig, det är som jag nu säger er. Sonen kan ingenting göra av sig själv. Han gör bara vad han ser fadern göra. Vad fadern gör, det gör också sonen. Fadern älskar sonen och låter honom se allt vad han själv gör. Och större gärningar än dessa ska han låta honom se, så att ni kommer att häpna. Ty så som fadern väcker upp de döda och ger dem liv, så ger också sonen liv åt vilka han vill. Fadern dömer inte någon, utan all dom har han överlåtit åt sonen, för att alla ska ära sonen så som de ärar fadern. Den som inte ärar sonen, han ärar inte heller fadern som har sänt honom. Tro mig, så är det. Den som hör mitt ord och tror honom som har sänt mig, han har evigt liv och kommer inte under någon dom, utan han har övergått från döden till livet. Det är som jag nu säger er, det kommer en tid, och den är redan här, då de döda ska få höra Guds sons röst, och det som hör den ska få liv. Ty så som fadern äger liv i sig själv, så har han också låtit sonen äga liv i sig själv. Han har givit honom uppdraget att hålla dom, eftersom han är människosonen. Förundra er inte över detta, ty det kommer en stund då alla som är i gravarna skall få höra hans röst och träda fram, det som gjort det goda för att uppstå till liv och det som gjort det onda för att uppstå till dom. Av mig själv kan jag ingenting göra. Som jag hör, så dömer jag, och min dom är rättvis. Jag vill ju inte göra min egen vilja, utan hans vilja som har sänt mig. Om jag vittnar om mig själv, så är mitt vittnesbörd inte giltigt. Men det finns en annan som vittnar om mig, och jag vet att det vittnesbördet han ger mig, det gäller. Ni har skickat bud till Johannes, och han har vittnat för sanningen. För min del behöver jag inte något vittnesbörd av människor, utan jag säger detta för att ni ska bli frälsta. Han var den brinnande lampan som spred sitt sken, och för en kort stund var ni villiga att fröjdas i dess ljus. Men jag har ett vittnesbörd som är för mer än Johannes, ty de gärningar som fadern har givit mig att fullborda, det är gärningar som jag gör, det vittnar om mig och visar att fadern har sänt mig. Fadern som sände mig är också den som har vittnat om mig. Hans röst har ni aldrig någonsin hört, inte heller har ni sett hans gestalt. Och hans ord har inte fått någon ingång i er. Ni tror ju inte på den som han har sänt. Ni forskar i skrifterna, därför att ni menar att ni har evigt liv i dem, och det är de som vittnar om mig. Men till mig vill ni inte komma för att få liv. Den ära människor ger frågar jag inte efter. Jag känner er ju och vet att ni inte bär Guds kärlek i era hjärtan. Jag har kommit i min faders namn, och ni tar inte emot mig. Kommer en annan i sitt eget namn,
då kommer ni att ta emot honom. Hur skulle ni kunna tro, ni som låter er äras av varandra, men inte frågar efter den ära som kommer från honom som ensam är Gud? Tro inte att det är jag som kommer att anklaga er inför Gud. Den som anklagar er är Moses, han som ni sätter ert hopp till. Hade ni trott Moses, så hade ni också trott mig. Det är ju om mig som han har skrivit. Tror ni inte på det han skrivit, hur ska ni då kunna tro på mina ord? Johannes kapitel 6. Därefter for Jesus över till andra sidan av Galileiska sjön, den som också kallas Tiberias sjö. En stor skara följde honom därför att de såg de tecken som han gjort bland de sjuka. Jesus gick upp på berget. Där satte han sig ner i kretsen av sina lärjungar. Det var inte långt till påsk, judarnas högtid. När Jesus lyfte upp sina ögon och såg hur mycket folk som kom till honom, sa han till Filippus: "Var kan vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Det sa han för att pröva honom. Själv visste han vad han tänkte göra. Filippus svarade honom: "Bröd för 200 denarer räcker inte för att var och en ska få ett litet stycke." Då sa en av hans lärjungar, Andreas, som var bror till Simon Petrus: "Här finns en liten pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men vad hjälper det för så många?" Jesus sa: "Se till att folket lägger sig ner." Det fanns gott om gräs på den platsen och männen la sig ner. Det var ungefär 5000. Så tog Jesus bröden, läste tacksägelsen och gav åt dem som låg där. På samma sätt gjorde han med fiskarna, så mycket de ville ha. När de blivit mätta sa han till lärjungarna: "Samla ihop styckena som blivit över, så att ingenting förfars." Då samlade de ihop dem och fyllde 12 korgar med de stycken av de 5 kornbröden som blivit över sedan man ätit. När folket nu såg det tecken som han gjort, sa de: "Han måste vara den profeten som ska komma i världen." Då Jesus förstod att de tänkte komma och tvinga honom följa med för att göra honom till konung, drog han sig undan igen, upp i berget alldeles ensam. När det blev kväll kom lärjungarna ner till sjön, steg i båten och försökte komma till Kapernaum på andra sidan. Det var redan mörkt och Jesus hade ännu inte kommit till dem. Sjön gick hög till det blåste hårt. När de nu rott ungefär 25 eller 30 stadier fick de se Jesus komma vandrande över sjön och närma sig båten, och de blev förskräckta. Men han sa till dem: "Det är jag, bli inte förskräckta." Då ville de ta honom upp i båten, och i samma stund var de framme vid stranden som de styrde mot. Nästa dag märkte folket som stod kvar på andra sidan sjön att det inte hade varit mer än en båt där och att Jesus inte hade stigit ombord tillsammans med lärjungarna, utan att de ensamma hade farit sin väg. Men nu hade det kommit båtar från Tiberias till en plats nära den där de ätit sedan Herren hade läst tacksägelsen. När folket såg att Jesus inte var där och inte heller hans lärjungar, steg de ombord på båtarna och kom till Kapernaum för att söka efter Jesus. När de fann honom där på andra sidan sjön frågade de: "Rabbi, när kom du hit?" Jesus svarade dem: "Tro mig, ni söker mig inte därför att ni såg tecken, utan därför att ni fick äta er mätta av bröden. Ni ska inte göra er möda för den mat som tar slut, utan för den mat som varar och har med sig evigt liv, den som människosonen ska ge er. På honom har fadern, Gud själv, satt sitt insegel." Då sa de till honom: "Vad ska vi göra för att utföra de gärningar som Gud begär av oss?" Jesus svarade dem: "Detta är Guds gärning, att ni tror på den han har sänt." Då frågade de: "Vad gör du då för tecken så att vi ser det och kan tro på dig? Vilken gärning utför du? Våra fäder fick manna att äta i öknen. Det står ju skrivet: han gav dem manna från himmelen att äta.
Då svarade Jesus dem: tro mig, det är inte Mose som gav er brödet från himmelen, utan det är min fader som ger det sanna brödet från himmelen. Ty Guds bröd är det bröd som kommer ner från himmelen och ger världen liv. Då sa de: Herre, ge oss alltid det brödet. Jesus svarade dem: jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig mera hungra, och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Men som jag har sagt er, ni har sett och ändå tror ni inte. Alla som Fadern ger mig, det kommer till mig, och den som kommer till mig, honom ska jag sannerligen inte kasta ut. Jag har ju inte stigit ner från himmelen för att göra vad jag själv vill, utan det är han vill som har sänt mig. Och detta vill han som har sänt mig, att jag inte ska låta någon enda gå förlorad av dem han har givit mig, utan uppväcka dem på den yttersta dagen. Till detta är min faders vilja, att var och en som ser sonen och tror på honom, han ska ha evigt liv, och jag ska uppväcka honom på den yttersta dagen. Då knorrade judarna över detta som han sagt: jag är det bröd som har kommit ner från himmelen. De sa: är han då inte Jesus, Josefs son? Känner vi inte hans far och mor? Hur kan han då påstå att han kommit ner från himmelen? Jesus svarade dem: knota inte sinsemellan. Ingen kan komma till mig om inte Fadern som har sänt mig drar honom till mig, och jag kommer att uppväcka honom på den yttersta dagen. Det står skrivet hos profeterna: alla skall de ha fått undervisning av Gud. Var och en som har lyssnat till Gud och lärt av honom kommer till mig. Inte så att någon har sett Gud, utom han som är från Gud. Han har sett Gud. Tro mig, så är det. Den som tror, han har evigt liv. Jag är livets bröd. Era fäder åt manna i öknen och de dog. Men det bröd som kommer ner från himmelen är sådant att den som äter det, han kommer aldrig att dö. Jag är det levande brödet som kommer ner från himmelen. Om någon äter av det brödet kommer han att leva till evig tid. Det bröd som jag ska giva är min kropp som blir utgiven för att världen ska leva. Nu blev judarna osams och sa: hur skall en sådan som han kunna ge oss sin kropp att äta? Men Jesus sa till dem: tro mig, det är så. Om ni inte äter människosonens kropp och dricker hans blod, har ni inte liv i er. Men den som äter min kropp och dricker mitt blod, han har evigt liv, och jag kommer att uppväcka honom på den yttersta dagen. Till min kropp är verklig mat, och mitt blod är verklig dryck. Den som äter min kropp och dricker mitt blod, han förblir i mig och jag i honom. Liksom Fadern, han som är den levande, har sänt mig, och jag har liv genom Fadern. Så skall också den som äter mig leva genom mig. Så är det med brödet som kommer ner från himmelen. Inte som när era fäder åt och ändå dog. Den som äter detta bröd, han ska leva till evig tid. Detta sa han när han undervisade i synagogan i Kapernaum. Många av hans lärjungar som hörde honom sa nu: detta är ett hårt tal. Vem står ut med att höra honom? Men Jesus var väl medveten om att hans lärjungar knotade över detta, och han sa till dem: tar ni anstöt av detta? Men om ni skulle få se människosonen stiga upp dit där han var förut. Det är anden som ger liv. Här kan människan ingenting uträtta. Det ord som jag har talat till er är ande och liv. Men det är några bland er som inte tror. Jesus visste nämligen redan från början vilka det var som inte trodde och vem som skulle förråda honom. Och han tillade: det var därför jag sa till er att ingen kan komma till mig om det inte blir honom givet av Fadern. Från den tiden började många av hans lärjungar dra sig tillbaka och vandrade inte längre med honom. Då sa Jesus till de 12:
inte vill väl också ni gå bort? Simon Petrus svarade honom, Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord, och vi tror och förstår att du är Guds helige. Jesus sa till dem, har jag inte utvalt er, ni 12, och ändå är en av er en djävul? Det var Judas, Simon Iskariots son, som han syftade på, till det var han som skulle förråda Jesus, fast han var en av de 12. Johannes kapitel 7. Sedan vandrade Jesus omkring i Galileen. I Judén ville han inte vandra, eftersom judarna stod honom efter livet. Men den judiska lövhyddohögtiden var nära, och hans bröder sa till honom, du borde ge dig härifrån och gå till Judén, så att också dina lärjungar får se vilka gärningar du gör. Ingen gör något i skymundan om han vill bli känd. Är det sådant här du gör, så träd fram inför världen. Det var nämligen så att inte heller hans bröder trodde på honom. Då sa Jesus till dem, min stund har ännu inte kommit, men för er är det alltid den rätta stunden. Er kan världen inte hata, men mig hatar den, därför att jag vittnar mot den och visar att dess gärningar är onda. Går ni upp till högtiden, jag går ännu inte upp till denna högtid, ty för mig har stunden ännu inte kommit. Så sa han och stannade kvar i Galileen. Men sedan hans bröder vandrat upp till högtiden gick han också själv upp dit, men inte öppet, utan så att han förblev obemärkt. Men judarna letade efter honom vid högtiden och sa, vad håller han hus? Det viskade som honom överallt i folkhoparna. Somliga sa, han är rättskaffens, men andra sa, tvärtom, han förför folket. Men det fanns ingen som vågade tala högt om honom, eftersom man var rädd för judarna. När redan halva högtiden var förbi, gick Jesus upp till tempelplatsen och började undervisa. Då häpnade judarna och sa, varifrån har han fått sina kunskaper, han som aldrig har studerat? Men Jesus talade till dem och sa, min lära är inte min, den kommer från honom som har sänt mig. Om någon vill göra hans vilja, så kommer han att märka om denna lära är från Gud, eller om jag talar av mig själv. Den som talar av sig själv, han söker sin egen ära. Men den som söker dens ära som har sänt honom, honom kan man lita på, och i honom finns inte någon falskhet. Har inte Moses gett er lagen? Men ingen av er håller den. Varför vill ni döda mig? Folket svarade, du är besatt, vem vill döda dig? Jesus svarade dem, en gärning gjorde jag som kommer er alla att undra. Moses har gett er omskärelsen, fast från Moses kommer den inte, utan från fäderna. Och ni omskär människor också på sabbaten. Om nu alltså någon blir omskuren på en sabbatsdag för att Mose lag inte ska sättas åsido, hur kan ni då vara så förbittrade på mig för att jag gjorde en människa helt och hållet frisk på sabbaten? Döm inte efter skenet, utan fäll en rättvis dom. Nu sa några jerusalemiter, är det inte honom som du vill döda? Och ändå får han tala alldeles öppet, och ingen säger något till honom. Har rådsherrarna blivit övertygade om att han är Messias? Vi vet ju varifrån han är. Men när Messias kommer, då skall ingen veta varifrån han är. Med en röst som hördes vid omkring på tempelplatsen sa nu Jesus, där han undervisade, ja, ni känner mig och ni vet varifrån jag kommer. Men jag har inte kommit av mig själv, utan det finns en som har sänt mig, en som är trovärdig, men honom känner ni inte. Jag känner honom, ty från honom kommer jag, och det är han som har sänt mig. Nu hade de velat gripa honom, men ingen kom med sin hand vid honom, ty hans stund var ännu inte kommen. Det fanns många bland folket som kom till tro på honom. De sa, när Messias kommer, inte ska han väl då göra fler tecken än den mannen har gjort.
Fariseerna fick höra att det var så man talade i smyg om honom bland folket. Då skickade överste prästerna och fariseerna ut sitt folk för att gripa honom. Men Jesus sa, ännu en liten tid är jag hos er, sedan går jag till honom som har sänt mig. Ni kommer att söka efter mig, men ni kommer inte att finna mig, och där jag är, dit kan ni inte komma. Då sa judarna till varandra, vart tänker han bege sig, eftersom vi inte ska finna honom? Inte tänker han väl resa bort till dem som bor kringspridda bland grekerna och börja undervisa greker? Vad menas med det som han sa? Ni kommer att söka efter mig, men ni kommer inte att finna mig, och där jag är, dit kan ni inte komma. På den stora festdagen, den sista i högtiden, stod Jesus där och ropade, om någon törstar, kom då till mig och drick. En var som tror på mig, som skriften säger, strömmar av levande vatten ska flyta fram ur hans inre. Detta sa han om anden som skulle ges åt dem som kom till tro på honom. Anden var nämligen ännu inte given eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Då sa några i folkhopen som lyssnat till dessa ord, han måste vara profeten. Andra sa, han är Messias. Men några sa, inte kommer väl Messias från Galileen? Säger inte skriften att Messias skulle födas av Davids säd och komma från Betlehem, där David var hemma? Så uppstod det söndring i folket för hans skull. Några av dem ville gripa honom, men ingen kom med sin hand vid honom. Tempelvakterna kom ut tillbaka till överste prästerna och fariseerna, och de frågade dem, varför har ni inte fört honom hit? Vakterna svarade, aldrig har någon människa talat så som den mannen talar. Då sa fariseerna, har nu också ni blivit förvillade? Finns det någon enda i rådet som tror på honom, eller någon av fariseerna? Men den här hopen som inte känner lagen, den är förbannad. Då sa Nikodemus, han som förut hade kommit till Jesus, och så var en av dem, inte dömer väl vår lag någon utan att man först har hört honom och funnit ut vad han gör. De svarade honom, är du också från Galileen? Läs själv så får du se att från Galileen kommer det inga profeter. Johannes kapitel 8. Så gick de hem, var och en till sitt, och Jesus gick ut till Oljeberget. Tidigt nästa morgon kom han åter till tempelplatsen. Allt folket samlades hos honom och han satte sig ner att undervisa dem. Då förde de skriftlärda och fariserna fram en kvinna som ertappats med äktenskapsbrott. De ställde henne mitt framför honom och sa, mästare, den här kvinnan har gripits på bar gärning med äktenskapsbrott. I lagen har Mose befallt att sådana ska stenas. Vad säger nu du? Detta sa de för att sätta honom på prov och få något att anklaga honom för. Men Jesus böjde sig ner och skrev med fingret på jorden. När de stod på sig och frågade på nytt såg han upp och sa till dem. Den av er som är utan synd får kasta första stenen på henne. Sedan böjde han sig ner igen och skrev på jorden. När de hörde det slog de samvetet. Och de gick sin väg, en efter en. Den äldste först av alla. Jesus lämnades ensam kvar med kvinnan, som stod där framför honom. Då såg Jesus upp och sa till henne, kvinna, var är de? Har ingen dömt dig? Hon svarade, herre, ingen. Då sa Jesus, inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Återtalade Jesus till dem och sa, jag är världens ljus. Den som följer mig kommer aldrig att vandra i mörkret, utan ska äga livets ljus. Då sa fariseerna till honom, du vittnar i egen sak. Ditt vittnesbörd gäller inte. Jesus svarade dem, även om jag vittnar i egen sak gäller mitt vittnesbörd, eftersom jag vet varifrån jag har kommit och vart jag går. Men ni vet inte varifrån jag kommer eller vart jag går.
Ni dömer på människors vis, jag dömer ingen. Och om jag dömer, så gäller min dom. Ty här handlar inte bara jag, utan jag och den som har sänt mig. Och i er lag står ju skrivet att vad två människor vittnar, det gäller som sant. Jag vittnar om mig själv, och fadern som har sänt mig vittnar om mig. Då sa de till honom, var finns din far? Jesus svarade, ni känner varken mig eller min fader. Kände ni mig, skulle ni också känna min fader. Dessa ord yttrade han vid offerkistan, när han undervisade på tempelplatsen, och ingen grep honom, eftersom hans stund ännu inte hade kommit. Åter sa han till dem, jag går bort, och ni ska söka efter mig, men ni kommer att dö i er synd. Dit jag går kan ni inte komma. Då sa judarna, han tänker väl inte ta livet av sig, eftersom han säger, dit jag går kan ni inte komma. Han svarade dem, ni är här nerifrån, jag är från ovan. Ni hör hemma här nere, jag hör hemma där ovan. Ni är av denna världen, jag är inte av denna världen. Därför sa jag till er att ni kommer att dö i era synder. Ty om ni inte tror att jag är, kommer ni att dö i era synder. Då frågar de, vem är du? Jesus svarade dem, det jag sa från början och säger nu igen, det är mycket jag har att säga om er och döma er för, men han som har sänt mig, han talar sanning, och vad jag hör av honom, det säger jag till världen. De förstod inte att det var om fadern som han talade till dem. Då sade Jesus, när ni har upphöjt människosonen, så skall ni förstå att jag är, och att jag inte gör något av mig själv, utan talar det som fadern har lärt mig. Och den som sänt mig, han är med mig. Han har inte lämnat mig ensam, till det som är hans goda vilja, det gör jag alltid. När han sa detta var det många som kom till tro på honom. Då sa Jesus till de judar som hade satt tro till honom, om ni förblir i mitt ord, så är ni verkligen mina lärjungar, och ni kommer då att förstå sanningen, och sanningen ska göra er fria. De svarade honom, vi är ättlingar till Abraham, och aldrig har vi varit trälar under någon. Hur kan du då säga att vi ska bli fria? Jesus svarade dem, tro mig när jag säger det. Var och en som gör synd, han är syndens träl. Trälen får inte stanna i huset för alltid. Sonen stannar där för alltid. Om nu sonen gör er fria, så blir ni verkligen fria. Jag vet att ni är Abrahams ättlingar, men ni står mig efter livet, eftersom mitt ord inte får någon ingång hos er. Jag talar vad jag har sett hos fadern. Ni gör vad ni hört av er far. De svarade honom, vår far är Abraham. Jesus sa till dem, vore ni Abrahams barn, så gjorde ni Abrahams gärningar. Men nu står ni mig efter livet, mig som har sagt er den sanning som jag lärt av Gud. Så gjorde inte Abraham. Ni gör er fars gärningar. De sa till honom, vi är inte födda i äktenskapsbrott. Vi har ingen annan far än Gud. Jesus svarade dem, vore Gud er far, så skulle ni älska mig. Ty jag har utgått från Gud, och från honom är jag kommen. Jag har ju inte kommit av mig själv, utan han har sänt mig. Varför förstår ni inte det språk jag talar? Därför att ni inte har förmågan att höra vad jag säger. Ni har djävulen till er far, och det han har lust till, det vill ni göra. En mandråpare har han varit ända från början, och i sanningen står han inte. Ty någon sanning finns inte i honom. När han säger en lögn, då talar han av sitt eget. Ty en lögnare är han, och fader till all lögn. Men mig tror ni inte, just för att jag säger sanningen. Vem av er kan överbevisa mig om synd?
Om jag säger sanningen, varför tror ni mig då inte? Den som är av Gud, han lyssnar till Guds ord. Ni lyssnar inte, därför att ni inte är av Gud. Judarna tog nu ordet och sa, har vi inte rätt när vi säger att du är en samarit och besatt av en ond ande? Jesus svarade, jag är inte besatt. Jag bara ärar min fader medan ni visar mig förakt. Det är inte min ära jag söker, men det finns en som söker den och han dömer. Tro mig, om någon håller fast vid mitt ord ska han aldrig i evighet se döden. Då sa judarna till honom, nu förstår vi att du är besatt. Abraham har dött och profeterna med och du säger, om någon håller fast vid mitt ord ska han aldrig i evighet smaka döden. Inte är väl du för mer än vår fader Abraham som dog? Också profeterna dog ju. Vem tror du att du är? Jesus svarade, om jag ger mig själv ära så är min ära ingenting värd. Det är min fader som ger mig ära, han som ni kallar för er Gud. Ni känner honom inte, men jag känner honom. Om jag sade att jag inte kände honom skulle jag vara en lögnare, lik er. Men jag känner honom och håller fast vid hans ord. Abraham, er far, fröjdade sig åt att få se min dag. Han fick se den och blev glad. Då sa judarna till honom, 50 år är du inte än och Abraham har du sett. Jesus svarade, tro mig, jag är innan Abraham blev till. Då tog de upp stenar för att kasta på honom, men Jesus dolde sig och lämnade tempelplatsen. Johannes kapitel 9. När Jesus kom gående fick han se en man som var född blind. Då frågade honom hans lärjungar, Rabbi, vem är det som har syndat? Han där eller hans föräldrar, eftersom han föddes blind? Jesus svarade, det är varken han eller hans föräldrar som har syndat, utan detta har hänt för att man skulle få se Guds verk ske med honom. Han som sänt mig bjuder oss att verka hans verk så länge dagen varar. Natten kommer då ingen kan verka. Så länge jag är i världen är jag världens ljus. När han sagt det spottade han på marken, gjorde en lergröt med hjälp av spotten och strök leran på mannens ögon. Sen sa han, gå och tvätta dig i dammen Siloam. Det betyder utsänd. Då gick mannen och tvättade sig, och när han kom tillbaka kunde han se. Men grannarna och de som förut hade sett honom sitta där och tigga, de sa, är det inte han som satt och tiggde? Några svarade, jo, det är han. Men andra sa, nej, han bara liknar honom. Själv sa han, det är jag. Då frågade de honom, men hur öppnades då dina ögon? Mannen svarade, han som heter Jesus gjorde en gröt och smorde mina ögon och sa åt mig att gå till Siloam och tvätta mig. Och när jag gått dit och tvättat mig så kunde jag se. Då frågade de, var är den mannen? Han svarade, jag vet inte. Då förde de honom som varit blind till fariserna. Men det var sabbat den dagen då Jesus gjorde lergröten och öppnade hans ögon. Alltså blev han ännu en gång utfrågad, ty även fariserna ville veta hur han hade fått sin syn. Han svarade, det var en gröt han lade på mina ögon och sen tvättade jag mig och nu kan jag se. Då sa några fariser, inte kommer den mannen från Gud när han inte håller sabbaten. Andra sa, hur skulle en syndare kunna göra sådana tecken? Så blev de oense inbördes. Då talade de återigen till den blinde. Vad säger du själv om honom? Det var ju dina ögon han öppnade. Han svarade, han är en profet. Men judarna tvivlade på att han verkligen varit blind och hade fått sin syn, ända tills de kallade till sig hans föräldrar och frågade dem, är det här er son som ni säger var blind när han föddes? Och nu kan han se. Hur är det möjligt? Föräldrarna svarade,
Att han är vår son och föddes blind, det vet vi. Men hur han kan se nu, det vet vi inte. Och vem som öppnade hans ögon, det vet vi inte heller. Fråga honom själv, han är ju vuxen och kan svara för sig själv. På det viset svarade föräldrarna, därför att de var rädda för judarna. Det var nämligen redan överenskommet bland judarna att om någon bekände att Jesus var Messias, så skulle han bli utstött ur synagogan. Därför sa hans föräldrar, han är vuxen, fråga honom själv. För andra gången kallade de till sig mannen som varit blind och sa, ge nu Gud äran, vi vet att den där människan är en syndare. Men mannen svarade, om han är en syndare vet jag inte. Ett vet jag, att jag var blind och att jag nu kan se. Då frågar de honom, vad gjorde han med dig? Hur öppnade han dina ögon? Han svarade dem, det har jag redan sagt er, men ni hör inte på. Varför vill ni höra det en gång till? Vill kanske ni med bli hans lärjungar? Då blev de ovettiga mot honom och sa, det är du som är hans lärjunge. Vi är lärjungar till Moses. Vi vet att Gud har talat till Moses, men varifrån den där kommer, det vet vi inte. Då svarade mannen dem, ja, det är just det obegripliga, att ni inte vet varifrån han är, och ändå har han öppnat ögonen på mig. Vi vet att Gud inte hör syndare, men om någon fruktar Gud och gör hans vilja, då hör han honom. Så länge världen stått har man aldrig hört att någon har öppnat ögonen på en blindfödd. Vore den mannen inte från Gud, kunde han ingenting göra. De svarade honom, du är helt och hållet född i synd och du vill undervisa oss. Och så drev de ut honom. Jesus fick höra att de drivit ut honom. När han träffade honom sa han, tror du på människosonen? Mannen svarade, vem är han då, herre, så att jag kan tro på honom? Jesus sade, du har sett honom. Den som talar med dig, den är det. Han sa, herre, jag tror. Och han föll ner för honom. Då sa Jesus, till en dom har jag kommit i världen, för att de som inte ser ska se, och de som ser ska bli blinda. Det hörde några fariser som var med i följet, och de sa, skulle också vi vara blinda? Jesus svarade dem, vore ni blinda, så vore ni utan skuld. Men nu säger ni, vi ser. Därför står er skuld kvar. Johannes kapitel 10. Jag säger er sanningen. Den som inte går in genom dörren till follan utan stiger in någon annan väg, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom dörren, han är herde för fåren. För honom öppnar dörrvaktaren och fåren lyssnar till hans röst. Han nämner sina får vid namn och leder dem ut. När han hämtat ut alla sina får går han före dem och fåren följer honom, eftersom de känner igen hans röst. En främling följer dem aldrig, utan flyr sin väg från honom, eftersom de inte känner igen främlingens röst. Den liknelsen framställde Jesus för dem, men de fattade inte vad det var han talade om. Då sa Jesus åter till dem, tro mig, det är som jag säger, jag är dörren in till fåren. Alla som kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är dörren. Om någon går in genom mig ska han bli frälst, och han ska kunna gå ut och in och finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla och slakta och förgöra. Jag har kommit för att de ska äga liv och äga det i överflöd. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Legodrängen, som inte är herde och som inte själv rår om fåren, han ser vargen komma och lämnar fåren och flyr sin väg, och vargen river dem och förskingrar dem. Så går det därför att han är lejd och inte frågar efter fåren. Jag är den gode herden. Jag känner de mina, och de mina känner mig.
liksom fadern känner mig och jag känner fadern, och jag ger mitt liv för fåren. Jag har också andra får som ni inte kommer ur denna follan. Även där måste jag visa vägen, och det kommer att höra min röst. Så skall det bli en jord och en herde. Fadern älskar mig därför att jag ger mitt liv, för att sedan ta det tillbaka. Ingen kan ta det ifrån mig, utan jag ger det av fri vilja. Jag har makt att ge det, och jag har makt att ta det tillbaka. Det uppdraget har jag fått av min fader. För de ordens skull blev judarna återigen oeniga. Många bland dem sa: han är besatt och från sina sinnen. Varför hör ni då på honom? Andra sa: så talar inte den som är besatt. Inte kan en ond ande öppna ögonen på blinda. Nu inföll tempelinvigningens högtid i Jerusalem. Det var vinter. Och Jesus vandrade fram och tillbaka i Salomos pelargång. Då ställde sig judarna i en ring omkring honom och sa: hur länge tänker du hålla oss i spänning? Om du är Messias, så säg det öppet. Jesus svarade dem: jag har sagt er det, men ni tror mig inte. Det är gärningar som jag gör i min faders namn, det vittnar om mig, men ni tror mig inte. Därför att ni inte hör till min jord. Mina får lyssnar till min röst, och jag känner dem, och de följer mig. Jag ger dem evigt liv, och det ska aldrig i evighet förgås, och ingen ska rycka dem ur min hand. Min fader som har givit dem åt mig är större än alla, och ingen kan rycka dem ur hans hand. Jag och fadern är ett. Då började judarna återigen plocka upp stenar för att stena honom. Jesus sa till dem: många goda gärningar har jag låtit er se som har kommit från min fader. För vilken av dem är det ni vill stena mig? Judarna svarade honom: vi tänker inte stena dig för någon god gärning, utan för att du hädar och för att du som är en människa gör dig till Gud. Jesus svarade dem: står det inte skrivet i er lag: jag har sagt att ni är gudar? Alltså kallade han dem för gudar som Guds ord kom till. Och skriften kan ju inte sättas ur kraft. Hur kan ni då säga till den som fadern har helgat och sänt i världen: du hädar, därför att jag sa det, jag är Guds son. Gör jag inte min faders gärningar, så tro mig inte. Men gör jag dem, så tro åtminstone gärningarna, även om ni inte tror mig. Då ska ni inse och förstå att fadern är i mig och jag i fadern. Då försökte de på nytt att gripa honom, men han kom undan och föll inte i deras hand. Sedan begav sig Jesus åter bort till andra sidan av Jordan, till den plats där Johannes först hade döpt. Där stannade han en tid, och det var mycket folk som kom till honom. De sa: visserligen gjorde Johannes inget tecken, men allt vad han sa om denne man, det var sant. Och där kom många till tro på honom. Johannes kapitel 11. En man låg sjuk som hette Lazarus, från Betania, den by där Maria bodde med sin syster Marta. Det var den Maria som smorde Herren med välluktande olja och torkade hans fötter med sitt hår. Det var hennes bror Lazarus som nu låg sjuk. Då skickade systrarna bud till Jesus och sade: Herre, din vän ligger sjuk. När Jesus hörde det sa han: den sjukdomen är inte till döds, utan den skall uppenbara Guds härlighet, så att Guds son blir förhärligad. Jesus hade Marta och hennes syster och Lazarus mycket kära. När han nu fått höra att Lazarus var sjuk, stannade han ändå 2 dagar där han var. Först därefter sa han till lärjungarna: låt oss gå tillbaka till Judén. De sa till honom: rabbi, nyss försökte judarna stena dig, och ändå vill du gå tillbaka dit. Jesus svarade: har inte dagen 12 timmar?
Den som vandrar om dagen, han stöter sig inte, eftersom han har det ljus som lyser upp i denna världen. Men den som vandrar nattetid, han snubblar därför att han inte har något ljus. Så sa han och tillade: vår vän Lazarus har somnat in, men jag ska gå och väcka upp honom. Då sa lärjungarna: herre, har han somnat så blir han frisk. Men Jesus hade talat om hans död, medan de trodde att han menade att han fallit i sömn. Då sa Jesus öppet till dem: Lazarus är död. För er skull, för att ni ska tro, är jag glad att jag inte var där. Men låt oss gå till honom. Då sa Thomas, han som kallades Didymus, till de andra lärjungarna: låt oss gå med så att vi får dö tillsammans med honom. När Jesus nu kom fram fann han att Lazarus redan legat 4 dagar i graven. Betania låg nära Jerusalem, ungefär 15 stadier därifrån. Och många bland judarna hade kommit till Marta och Maria för att trösta dem i sorgen över deras bror. När Marta hörde att Jesus var där gick hon för att möta honom, medan Maria satt kvar där hemma. Marta sa nu till Jesus: herre, hade du varit här skulle min bror inte ha dött. Men jag vet att också nu kommer Gud att ge dig allt vad du ber honom om. Jesus sa till henne: din bror kommer att stå upp. Marta svarade: jag vet att han ska stå upp vid uppståndelsen på den yttersta dagen. Jesus sa till henne: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig kommer att leva också om han dör. Och var och en som lever och tror på mig ska aldrig i evighet dö. Tror du det? Hon svarade honom: ja, herre, jag tror att du är Kristus, Guds son, som skulle komma i världen. När hon sagt det gick hon bort och hämtade Maria och sa utan att det märktes: mästaren är här och ber dig komma. När hon hörde det reste hon sig genast och gick ut till honom. Jesus hade ännu inte gått in i byn utan var alltjämt kvar på det ställe där Marta hade mött honom. Judarna som var hos Maria i hennes hus såg hur hastigt hon reste sig och gick ut. Då följde de med henne i tron att hon tänkte gå till graven för att gråta där. När nu Maria kom dit där Jesus var föll hon ner för hans fötter och sa: herre, hade du varit här skulle min bror inte ha dött. När Jesus nu såg henne gråta och judarna i hennes sällskap som grät blev han djupt upprörd och skakad och frågade: var har ni lagt honom? De svarade: herre, kom och se. Jesus började gråta. Och judarna sa: se hur mycket han höll av honom. Men några av dem sade: kunde inte han som öppnade ögonen på den blinde ha hjälpt också denne, så att han slapp att dö? Jesus upprördes återigen i sitt innersta och gick fram till graven. Det var en klippgrav och det låg en sten för öppningen. Jesus sade: ta bort stenen. Då sa Marta, den döde syster, till honom: herre, han luktar redan. Det är ju 4:e dagen. Jesus sa till henne: sade jag dig inte att om du trodde skulle du få se Guds härlighet? Så tog de bort stenen och Jesus lyfte blicken mot himlen och sade: fader, jag tackar dig att du har hört mig. Jag visste ju att du alltid hör mig, men för de många människornas skull som står här har jag talat för att de ska kunna tro att du har sänt mig. När han sagt det ropade han med hög röst: Lazarus, kom ut! Och den döde kom ut, med fötter och händer omlindade med bindlar och ansiktet täckt av en duk. Jesus sa till dem: lös honom och låt honom gå. Många av de judar som hade besökt Maria och fått se vad Jesus gjorde kom till tro på honom. Men några av dem gick till fariseerna och berättade vad Jesus hade gjort. Då kallade överste prästerna och fariseerna samman stora rådet och sa: vad ska vi ta oss till? Den mannen gör ju tecken på tecken. Låter vi honom fortsätta på det viset kommer alla att tro på honom
Och då får vi romarna över oss som tar ifrån oss både vårt tempel och vårt folk. Men en av dem som hette Kajfas och var överstepräst det år detta hände sa till dem: ni begriper ingenting. Ni tänker inte på att det är bättre för er att en ensam man dör för folket än att hela folket förgås. Detta sade han inte av sig själv, utan därför att han var överstepräst under det året och talade som en profet. Till Jesus skulle dö för folket, och inte bara för folket, utan också för att samla Guds kringspridda barn till ett. Från den dagen var de beslutna att döda honom. Men Jesus vandrade inte längre öppet omkring bland judarna, utan drog sig undan därifrån till trakten i vidöknen, till en stad som hette Efraim. Och där uppehöll han sig med lärjungarna. Nu närmade sig judarnas påsk, och det var många som reste upp till Jerusalem från landsbygden före högtiden för att helga sig. De letade efter honom och sa till varandra där de stod på tempelplatsen: vad tror ni? Kommer han inte alls till högtiden? Överste prästerna och fariseerna hade utfärdat ett påbud att den som visste var han fanns skulle meddela det så att man kunde gripa honom. Johannes kapitel 12. 6 dagar före påsk kom Jesus till Betania, där Lazarus bodde, den som han uppväckt från de döda. Där ordnar man en festmåltid till hans ära. Marta hjälpte till och Lazarus var en av dem som låg till bords med honom. Då kom Maria med ett skålpund olja av dyrbar äkta nardus och smorde Jesu fötter och torkade dem med sitt hår. Hela huset blev uppfyllt av nardusdoften. Då sa Judas Iskariot, en av hans lärjungar, den som skulle förråda honom: varför sålde man inte den oljan för 300 denarer och gav den åt de fattiga? Det sa han inte för att han brydde sig om de fattiga, utan därför att han var en tjuv som fått hand om kassan och brukade försnilla det som lades i den. Då sa Jesus: låt henne vara, hon har velat spara denna oljan för min begravningsdag. De fattiga har ni alltid ibland er, men mig har ni inte alltid. Den stora mängden av judarna fick nu reda på att Jesus var där, och de kom inte bara för hans skull, utan också för att få se Lazarus, som han uppväckt från de döda. Då överlade överste prästerna om att döda också Lazarus, eftersom så många judar begav sig dit för hans skull och kom till tro på Jesus. Nästa dag, när de stora skarorna som kommit till högtiden fick höra att Jesus var på väg till Jerusalem, tog de med sig palmkvistar och gick ut för att möta honom. De ropade: Hosianna! Välsignad vare han som kommer i Herrens namn, han som är Israels konung. Men Jesus fick tag på en åsna och satte sig på den, så som det står skrivet: frukta icke, du dotter Sion, se, din konung kommer, ridande på en åsnefåle. Detta förstod inte hans lärjungar då strax. Men när Jesus blivit förhärligad, då kom de ihåg att så stod det skrivet om honom, och så hade man tagit emot honom. De många som varit med när han kallade Lazarus ut ur graven och uppväckte honom från de döda slutade inte att tala om det som de sett. Att så många gick honom till mötes berodde också på att de hört att han gjorde det tecknet. Men fariseerna sa till varandra: ni ser att ni ingenting kan uträtta. Titta, hela världen springer efter honom. Nu fanns det några greker bland dem som hade rest upp för att tillbedja vid högtiden. De kom fram till Filippus som var från Betsaida i Galileen och sa: Herre, vi skulle vilja se Jesus. Filippus gick och sa det till Andreas. Andreas och Filippus gick och sa det till Jesus. Då svarade Jesus dem: stunden har kommit då människosonen ska förhärligas. Tro mig
det är så. Om inte vetekornet faller i jorden och dör blir det aldrig mer än ett ensamt korn. Men om det dör bär det rik frukt. Den som älskar sitt liv, han mister det. Men den som hatar sitt liv i denna världen, han skall bevara det och få evigt liv. Om någon vill tjäna mig måste han följa mig, och där jag är, där skall också min tjänare vara. Om någon tjänar mig skall min fader hedra honom. Nu är min själ i ångest, och vad ska jag säga? Kanske, fader, fräls mig undan denna stund. Nej, just därför har jag kommit till denna stund. Fader, förhärliga ditt namn. Då hördes en röst från himmelen. Jag har förhärligat det, och jag skall förhärliga det på nytt. Folket som stod där och hörde det sa att åskan gick. Andra sa, det var en ängel som talade till honom. Jesus svarade, det var inte för min skull den rösten ljöd, utan för er. Nu går en dom över denna världen. Nu skall denna världens furste kastas ut. Och när jag har blivit upphöjd från jorden skall jag dra alla till mig. Med de orden lät han förstå på vad vis han skulle dö. Då svarade folket honom. Vi har hört hur lagen säger att Messias ska bli kvar för alltid. Hur kan du då säga att människosonen måste bli upphöjd? Vem är den människosonen? Då svarade Jesus dem. Ännu en liten tid är ljuset hos er. Vandra medan ni har ljuset, så att inte mörkret får makt med er. Den som vandrar i mörkret vet ju inte vart han går. Tro på ljuset medan ni har ljuset, så att ni blir ljusets barn. Så talade Jesus och gick sin väg och dolde sig för dem. Fastän han gjort så många tecken inför deras ögon, trodde de honom icke. Det ordet skulle uppfyllas som profeten Esaja sagt. Herre, vem trodde vad som förkunnades för oss? För vem blev Herrens makt uppenbar? Av den orsaken kunde de inte tro. Så som Esaja säger på ett annat ställe. Han har förblindat deras ögon och förstockat deras hjärtan så att de inte ser med ögonen och förstår med hjärtat och omvänder sig så att jag får hela dem. Detta sa Esajas eftersom han såg Kristi härlighet och talade om honom. Ändå fanns det många också bland rådsherrarna som trodde på honom. Men för fariséernas skull höll de inne med sin bekännelse för att inte bli utstötta ur synagogan. De ville hellre bli ärade av människor än av Gud. Men Jesus sa med hög röst, den som tror på mig, han tror inte på mig utan på honom som har sänt mig. Och den som ser mig, han ser honom som har sänt mig. Som ett ljus har jag kommit i världen, för att var och en som tror på mig inte ska förbli i mörkret. Om någon hör mina ord och inte tar vara på dem, så är det inte jag som dömer honom. Jag har ju inte kommit för att döma världen, utan för att frälsa världen. Den som förkastar mig och inte tar emot mina ord, han har en domare över sig. Det ord som jag har talat, det kommer att döma honom på den yttersta dagen. Ty jag har inte talat av mig själv, utan fadern som har sänt mig, han har bjudit mig vad jag ska säga och tala. Och jag vet att detta hans bud är evigt liv. Vad jag talar, det talar jag alltså så som fadern har sagt mig. Johannes kapitel 13. Påskhögtiden stod nu för dörren och Jesus visste att hans stund var kommen. Han skulle gå bort från denna världen till fadern. Han hade alltid älskat dem som var hans egna i världen. Nu gav han dem det yttersta beviset på sin kärlek. De höll måltid. Tanken att förråda honom hade djävulen redan ingett i hjärtat på Judas Iskariot, Simons son. Jesus, som visste att fadern hade givit allt i hans händer och att han gått ut från Gud och var på väg till Gud, reste sig från bordet, la av sig manteln och tog en linneduk som han band om livet.
Så hällde han vatten i ett fat och började tvätta lärjungarnas fötter och torkade dem med duken som han bundit om sig. Så kom han till Simon Petrus, men Simon sa, Herre, ska du tvätta mina fötter? Jesus svarade honom, vad jag gör förstår du inte nu, men en dag ska du fatta det. Petrus sa, aldrig någonsin får du tvätta mina fötter. Jesus svarade honom, om jag inte får två dig ren, kan du inte dela mitt goda med mig. Då sa Simon Petrus, Herre, inte bara mina fötter, utan mina händer och mitt huvud. Jesus svarade honom, den som tvått sig är helt och hållet ren och behöver bara tvätta fötterna. Så är också ni rena, fast inte alla. Han visste nämligen vem som skulle förråda honom. Därför sa han att de inte alla var rena. När han så tvättat deras fötter och tagit på sig sina kläder och återlagt sig till bords, sa han till dem, förstår ni vad jag gjort med er? Ni kallar mig mästare och herre, och ni gör det med rätta, ty jag är det. Har nu jag, er herre och mästare, tvättat era fötter, så är ni också skyldiga att tvätta varandras fötter. Jag har givit er ett föredöme för att ni ska handla på samma sätt som jag har handlat mot er. Kom ihåg vad jag säger. Tjänaren är inte för mer än sin herre. Inte heller är ombudet mer än sin uppdragsgivare. När ni vet det, saliga är ni då om ni gör det. Jag talar inte om er alla, jag vet vilka jag har utvalt. Men skriftens ord måste uppfyllas. Den som åt mitt bröd, han lyfte sin häl mot mig. Redan nu säger jag det till er, innan det har skett, för att ni, när det har skett, skall tro att jag är. Minns mina ord, den som tar emot den jag sänder, han tar emot mig. Men den som tar emot mig, han tar emot den som har sänt mig. När Jesus sagt detta blev han upprörd i sitt innersta och lät dem veta sanningen. Tro mig, så är det. En av er skall förråda mig. Lärjungarna såg på varandra, ur stånd att fatta vem han talade om. Närmast Jesus låg en av hans lärjungar till bords, den som Jesus älskade. Åt honom gav Simon Petrus ett tecken och sade, fråga vem det är han talar om. Då lutade han sig närmare Jesus och frågade honom, Herre, vem är det? Jesus svarade, det är den åt vilken jag räcker brödet som jag doppar. Så tog han ett brödstycke, doppade det och gav det åt Judas, Simon Iskariots son. I samma stund som Judas tog emot brödet, for Satan in i honom. Men Jesus sa till honom, gör snart det du gör. Men ingen av dem som låg till bords fattade varför han sagt så till honom. Eftersom Judas hade hand om kassan, trodde några att Jesus sagt till honom att köpa vad de behövde för högtiden eller att ge något åt de fattiga. Men när Judas tagit emot brödstycket gick han strax ut, och det var natt. När han gått ut, sa Jesus, nu är människosonen förhärligad, och Gud är förhärligad i honom. Så kommer också Gud att förhärliga honom i sig själv, och det kommer han snart att göra. Mina barn, en liten tid är jag ännu hos er. Ni kommer att söka efter mig, men som jag sa till judarna, dit jag går, dit kan ni inte komma. Så säger jag nu också till er. Ett nytt bud ger jag er. Ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, så ska ni älska varandra. Om ni har kärlek till varandra, då kommer alla att förstå att ni är mina lärjungar. Simon Petrus frågade honom, Herre, vart går du? Jesus svarade, dit jag går kan du inte följa mig nu, men längre fram ska du följa mig. Petrus sade, varför kan jag inte följa dig nu? Mitt liv vill jag ge för dig. Jesus svarade, ditt liv
vill du ge för mig? Tro mig vad jag säger dig. Tuppen kommer inte att gala förrän du 3 gånger har förnekat mig. Johannes kapitel 14. Låt ingen ängslan plåga era hjärtan. Tro på Gud, tro också på mig. I min faders hus finns många boningar. Vore det inte så, hade jag sagt er det. Nu går jag dit för att bereda er rum. Och när jag gått dit och berett er rum, skall jag komma tillbaka och ta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Och ni vet vägen som leder dit jag går. Då sa Thomas, Herre, vi vet inte vart du går. Hur kan vi då veta vägen? Jesus svarade honom, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Hade ni känt mig så hade ni också känt min fader. Från denna stund känner ni honom och har sett honom. Filippus sa till honom, Herre, låt oss se Fadern. Så är det nog för oss. Jesus svarade, så lång tid har jag varit hos er och ändå känner du mig inte, Filippus. Den som sett mig, han har sett Fadern. Hur kan du då säga, visa oss Fadern? Tror du inte att jag är i Fadern och Fadern i mig? Det ord jag talar till er talar jag inte av mig själv. Och gärningarna, de utför Fadern som är i mig. Tro mig, jag är i Fadern och Fadern är i mig. Om inte annat, så tro för själva gärningarnas skull. Sannerligen, jag säger er. Den som tror på mig, han kommer att göra de gärningar som jag gör. Ja, större gärningar än dem ska han göra, ty jag går till Fadern. Och allt ni ber om i mitt namn, det ska jag göra, för att Fadern ska bli förhärligad i Sonen. Om ni ber mig om något i mitt namn, ska jag göra det. Älskar ni mig, så håller ni mina bud. Och jag ska bedja Fadern, och han ska ge er en annan hjälpare, som för alltid ska vara hos er. Sanningens ande som världen inte kan ta emot. Världen ser honom ju inte och känner honom inte. Men ni känner honom, eftersom han förblir hos er och skall vara i er. Jag skall inte lämna er som faderlösa barn. Jag ska komma till er. Ännu en liten tid och världen ser mig inte mer. Men ni ser mig. Jag lever ju och ni skall också leva. På den dagen skall ni förstå att jag är i min fader och ni i mig och jag i er. Om någon har mina bud och håller fast vid dem, så visar han att han älskar mig. Men den som älskar mig, han skall få min faders kärlek, och han skall vara mig kär, och jag skall uppenbara mig för honom. Då sa Judas, inte Judas Iskariot, Herre, vad har hänt, eftersom du tänker uppenbara dig för oss, men inte för världen? Jesus svarade honom, om någon älskar mig, så håller han fast vid mitt ord, och han skall få min faders kärlek, och vi skall komma till honom och taga vår boning hos honom. Den som inte älskar mig, han håller inte fast vid mina ord. Ordet som ni hör är inte mitt utan Fadern som har sänt mig. Detta har jag talat till er medan jag ännu är hos er. Men hjälparen, den heliga ande, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag efter mig åt er. Min frid ger jag er. Inte den frid som världen ger. Låt ingen ängslan plåga era hjärtan. Var inte rädda. Ni hörde vad jag sa er. Jag går bort, men jag kommer tillbaka till er. Om ni älskade mig skulle ni glädjas över att jag går till Fadern. Han är ju större än jag. Och nu har jag sagt er det innan det sker, för att ni ska tro när det har skett. Det är inte mycket mera jag kommer att säga här hos er. Nu kommer denna världens furste. Över mig har han ingen makt.
Men världen måste få märka att jag älskar Fadern och gör så som Fadern har bjudit mig. Stig upp. Låt oss gå härifrån. Johannes kapitel 15. Jag är det sanna vinträdet och min fader är vingårdsmannen. Var gren i mig som inte bär frukt, den skär han bort. Och var gren som bär frukt, den beskär han för att den ska bära mera frukt. Så har han redan gjort er rena genom det ord jag har talat till er. Förbli i mig, så förblir också jag i er. Liksom vinrankan inte kan bära frukt av sig själv om den inte förblir i vinstocken, så kan ni det inte heller om ni inte förblir i mig. Jag är vinstocken, ni är rankorna. Den som förblir i mig, så som jag förblir i honom, han bär rik frukt, ty utan mig förmår ni ingenting. Om någon inte förblir i mig kastas han ut som en avskuren ranka och förtorkas. Sådana rankor samlar man ihop och kastar dem i elden, och det bränns upp. Bed om vad ni vill, och ni ska få det, om ni förblir i mig och mina ord förblir i er. Bär ni rik frukt, så blir min fader förhärligad, och då är ni mina lärjungar. Som Fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Förbli i min kärlek. Om ni håller mina bud, förblir ni i min kärlek. Liksom jag har hållit min faders bud och förblir i hans kärlek. Detta har jag sagt för att min glädje skall bo i er och för att ingenting skall fattas i er glädje. Detta är det bud som jag ger er. Ni skall älska varandra så som jag har älskat er. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner om ni gör det jag bjuder er. Jag kallar er inte längre tjänare, eftersom en tjänare inte får veta vad hans herre gör. Vänner kallar jag er. Jag har ju låtit er veta allt vad jag hört av min fader. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er. Och jag har bestämt om er att ni ska gå ut i världen och bära frukt, en frukt som skall bestå. Så skall Fadern ge er allt som ni ber honom om i mitt namn. Det bjuder jag er att ni ska älska varandra. Om världen hatar er, så tänk på att den har hatat mig förr än er. Hörde ni till världen, skulle världen älska sitt eget. Men nu hör ni inte till världen, utan jag har utvalt er och kallat er ut ur världen. Därför hatar världen er. Kom ihåg vad jag sa er. Tjänaren är inte för mer än sin herre. Har de förföljt mig, så kommer de också att förfölja er. Har de tagit vara på mitt ord, så skall de ta vara på ert. Men allt detta kommer de att göra mot er för mitt namns skull, därför att de inte känner honom som har sänt mig. Hade jag inte kommit och talat till dem, skulle de inte ha stått med skuld. Men nu har de ingen ursäkt för sin synd. Den som hatar mig, han hatar också min fader. Hade jag inte gjort sådana gärningar bland dem som ingen annan gjort, skulle de inte stått med skuld. Nu har de sett dem, och ändå har de hatat både mig och min fader. Men det ordet skulle uppfyllas som står i deras egen lag. De har hatat mig utan orsak. När hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande, som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Också ni ska vittna. Ni har ju varit med mig ända från början. Johannes kapitel 16. Detta har jag talat till er för att ni inte ska komma på fall. Ni kommer att bli utstötta ur synagogan. Ja, det kommer en tid och var och en som dräper er skall tro att det är en tjänst åt Gud. Så kommer de att göra, därför att de inte lärt känna min fader.
och inte heller mig. Men detta har jag sagt för att ni, när deras stund kommer, ska minnas att det var så jag sa. Jag sa det inte från början, eftersom jag var hos er. Men nu går jag till honom som har sänt mig, och ingen av er frågar mig, vart går du? Utan era hjärtan är fulla av bedrövelse, därför att jag sagt er det. Och ändå, jag säger er sanningen, det är bäst för er att jag går bort. Ginge jag inte bort, skulle aldrig hjälparen komma. Men när jag nu går bort, kan jag sända honom till er. Och när han kommer ska han vederlägga världen och visa vad som verkligen är synd och rättfärdighet och dom. I fråga om synd, att de inte tror på mig. I fråga om rättfärdighet, till det är till Fadern jag går. Och ni ser mig inte mer. I fråga om dom, att denna världens furste har fått sin dom. Jag hade ännu mycket att säga er, men ni kan inte bära det nu. Men när han kommer, som är sanningens ande, ska han leda er fram till hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv, utan vad han hör, det ska han tala, och han ska låta er veta vad som kommer. Han ska förhärliga mig genom att taga av det som är mitt och kungöra det för er. Allt vad Fadern har är också mitt. Därför sa jag att han ska ta av det som är mitt och kungöra det för er. En liten tid och ni ser mig inte mer, och ännu en liten tid och ni får se mig. Då sa några av hans lärjungar, vad är detta som han säger till oss? En liten tid och ni ser mig inte, och ännu en liten tid och ni får se mig. Och detta att han går till Fadern. De sa alltså, vad menar han med en liten tid? Vi förstår inte vad han talar om. Jesus förstod att de ville fråga honom och sa till dem, ni talar med varandra om det jag sa. En liten tid och ni ser mig inte, och ännu en liten tid och ni får se mig. Tro mig, när jag säger er, ni kommer att gråta och sörja, men världen ska glädja sig. Ni kommer att vara bedrövade, men er bedrövelse ska vändas i glädje. När en kvinna föder barn har hon bedrövelse. Hennes stund har ju kommit, men när barnet är fött glömmer hon sin smärta i glädjen över att en människa är född till världen. Så är det också med er. Nu har ni bedrövelse, men jag ska se er igen, och då ska era hjärtan glädja sig, och ingen ska ta er glädje ifrån er. På den dagen kommer ni inte att ha något att fråga mig om. Tro mig. Vad ni ber Fadern om, det skall han ge er i mitt namn. Hittills har ni inte bett om något i mitt namn. Be, och ni ska få, för att ingenting ska fattas i er glädje. Nu har jag talat till er i bilder. Den stund kommer då jag inte längre skall tala till er i bilder, utan öppet förkunna för er om Fadern. På den dagen ska ni bedja i mitt namn. Jag säger inte att jag behöver bedja Fadern för er. Fadern själv älskar er ju därför att ni har älskat mig och tror att jag har utgått från Fadern. Jag har utgått från Fadern och kommit till världen. Nu lämnar jag världen och går till Fadern. Då sa lärjungarna till honom, se, nu talar du öppet till oss och inte i bilder. Nu vet vi att du vet allt. Du behöver inte ens höra vad någon vill fråga. Därför tror vi att du har utgått från Gud. Jesus svarade dem, nu tror ni. Se, det kommer en stund, den är redan här, då ni ska skingras, var och en åt sitt håll, och lämna mig ensam. Men jag är inte ensam. Fadern är med mig. Detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I världen lider ni betryck, men var vid gott mod. Jag har övervunnit världen. Johannes kapitel 17. Så talade Jesus och lyfte blicken mot himlen och sa, Fader, stunden har kommit, förhärliga din son, så att sonen kan förhärliga dig.
Du har ju givit honom makt över allt som lever för att han ska skänka evigt liv åt alla dem som du har givit honom. Och detta är det eviga livet, att de känner dig, den enda sanne guden, och den du har sänt, Jesus Kristus. Jag har förhärligat dig på jorden och fullbordat det verk som du gav mig att utföra. Och nu, Fader, förhärliga mig hos dig själv med den härlighet som jag hade hos dig innan världen fanns. Jag har uppenbarat ditt namn för de människor som du tog ut ur världen och skänkte mig. Dig tillhörde det, men du skänkte mig dem, och det har hållit fast vid ditt ord. Nu vet det att allt vad du givit mig, det kommer från dig. Till det ord som du gav mig har jag givit åt dem, och det tog emot dem. Så förstod de helt och fullt att jag har utgått från dig, och det kom till tro på att du har sänt mig. Nu ber jag för dem. Det är inte för världen jag ber, utan för dem som du har givit mig. De tillhör ju dig. Allt mitt är ditt, och ditt är mitt, och jag är förhärligad genom dem. Nu är jag inte längre i världen, men det är kvar i världen. När jag går till dig, helige Fader, bevara dem i ditt namn, det namn som du har givit mig, så att de, liksom vi, kan vara ett. Så länge jag var bland dem, bevarade jag dem i ditt namn, det som du givit mig, och vakade över dem, så att ingen av dem gick i fördärvet, utom fördärvets man, till uppfyllelse av skriftens ord. Nu går jag till dig, och detta talar jag medan jag ännu är i världen, för att deras hjärtan ska vara fyllda av min glädje. Jag har givit dem ditt ord, och världen har hatat dem, därför att de inte är av världen, liksom jag inte är av världen. Jag ber inte att du ska ta dem bort ur världen, utan att du ska bevara dem från det onda. De är inte av världen, lika som jag inte är av världen. Helga dem i sanningen, ditt ord är sanning. Du har sänt mig till världen, så har också jag sänt dem till världen. Och jag helgar mig till ett offer för dem, för att också de ska vara helgade i sanningen. Men det är inte bara för dem jag ber, utan också för dem som genom deras ord kommer till tro. Jag ber att de alla ska vara ett, så som du, Fader, är i mig och jag i dig, och att det ska vara i oss, för att världen ska tro att du har sänt mig. Och den härlighet som du givit mig har jag givit dem, för att det ska vara ett, liksom vi är ett. Jag i dem och du i mig, så att det fullkomnas och blir ett, för att världen ska förstå att du har sänt mig och att du har älskat dem liksom du har älskat mig. Fader, jag vill att där jag är, där ska också det som du givit mig vara med mig, så att det får se min härlighet, den som du gav mig därför att du älskade mig redan innan världens grund blev lagd. Rättfärdige Fader, världen har inte känt dig, men jag känner dig, och nu vet de att det var du som sände mig. Jag lärde dem känna ditt namn, och jag ska lära dem det, för att den kärlek med vilken du älskat mig ska vara i dem och jag i dem. Johannes kapitel 18. När Jesus sagt detta bröt han upp med sina lärjungar och gick över bäcken Kidron till andra sidan. Där låg en trädgård, och i den gick han in med lärjungarna. Men också Judas, han som förrådde honom, kände till det stället. Till där hade Jesus ofta varit tillsammans med sina lärjungar. Judas hade nu hämtat den romerska vakten och några av översteprästernas och fariseernas tjänare och kom dit med blås och lyktor och vapen. Men Jesus, som visste allt som skulle övergå honom, gick dem till mötes och sa: vem söker ni? De svarade honom: Jesus från Nazaret. Han sa till dem: det är jag. Men även Judas, förrädaren, stod där bland de andra. När Jesus nu sa: det är jag, ryggade de tillbaka och föll till marken.
Åter frågade han dem: vem söker ni? De svarade: Jesus från Nasaret. Jesus sa: jag har ju sagt er att det är jag. Är det mig ni söker, så låt de andra gå. Det ordet skulle nämligen gå i fullbordan som han hade sagt: av dem som du har givit mig har jag inte låtit någon gå förlorad. Men Simon Petrus, som hade ett svärd, drog det och högg till översteprästens tjänare och högg av honom högra örat. Namnet på den tjänaren var Malkus. Då sa Jesus till Petrus: stick ditt svärd i skidan. Skulle jag inte dricka den kalk som fadern har givit mig? Soldaterna med sin överste och de judiska rättstjänarna grep nu Jesus och band honom. Sedan förde de honom först till Hannas. Denne var nämligen svärfar till Kajfas, som var överste präst det året. Men det var Kajfas som hade givit judarna det rådet att det var bäst att låta en enda människa dö för folket. Simon Petrus och en annan lärjunge följde efter Jesus. Den lärjungen var bekant med överste prästen och fick följa med Jesus in på överste prästens gård, medan Petrus stod kvar utanför vid porten. Då gick den lärjungen som var bekant med överste prästen ut och talade med portvakterskan och fick så ta Petrus med sig in. Men tjänsteflickan som satt vakt i porten frågade Petrus: är du också lärjunge till den mannen? Han svarade: det är jag inte. Men tjänstefolket och rättstjänarna stod där och värmde sig kring en koleld som de gjort upp eftersom det var kallt. Också Petrus hade ställt sig bland dem och värmde sig. Överste prästen frågade nu Jesus om hans lärjungar och om hans lära. Jesus svarade honom: jag har talat öppet inför all världen. Jag har alltid undervisat i synagogorna och i templet, dit alla judar får komma. I hemlighet har jag ingenting sagt. Varför frågar du mig? Dem som hört mig kan du fråga vad jag har talat om. De måste ju veta vad jag har sagt. Vid de orden gav honom en av vakterna som stod där ett slag i ansiktet och sa: ska du svara överste prästen på det viset? Jesus gav honom till svar: har jag sagt något orätt, så visa att det var orätt. Men var det rätt, varför slår du mig då? Men Hannas skickade honom bunden till överste prästen Kajfas. Simon Petrus stod alltjämt kvar och värmde sig. Då frågar de honom: är också du en av hans lärjungar? Han nekade och sa: det är jag inte. Då sa en av överste prästens tjänare, en släkting till den som Petrus huggit örat av: jag såg ju själv att du var med honom i trädgården. Då nekade Petrus på nytt och strax gol en tupp. Från Kajfas förde de sedan Jesus till pretoriet. Det var tidigt i gryningen. Själva gick de inte in i pretoriet för att inte bli orenade utan kunna äta påskalammet. Pilatus gick då ut till dem och frågade: vad har ni för anklagelse mot den mannen? De svarade honom: vore han inte en brottsling hade vi inte överlämnat honom åt dig. Då sa Pilatus: ta honom själv och döm honom efter er lag. Judarna svarade honom: vi har inte rätt att avliva någon. Det ord skulle nämligen gå i uppfyllelse med vilket Jesus hade låtit förstå hur han skulle dö. Då gick Pilatus in i pretoriet igen och kallade till sig Jesus och frågade honom: är du judarnas konung? Jesus svarade honom: kommer den frågan från dig själv, eller är det andra som påstått något om mig? Pilatus svarade: jag är väl ingen jude. Ditt eget folk och överste prästerna har utlämnat dig till mig. Vad har du gjort? Jesus svarade: mitt rike är inte av denna världen. Vore mitt rike av denna världen hade väl mina män kämpat för att jag inte skulle falla i judarnas händer. Men nu är mitt rike inte något jordiskt rike. Då sa Pilatus till honom: så är du i alla fall en konung. Jesus svarade: du säger det själv. En konung är jag, därför är jag född, och därtill har jag kommit till världen att jag ska vittna för sanningen. Var och en som är av sanningen, han hör min röst. Och sa Pilatus:
Vad är sanning? Och med de orden gick han ut till judarna igen. Han sa till dem, jag kan inte finna den mannen skyldig. Det är ju brukligt hos er att jag ger er en fånge fri till påsk. Vill ni nu att jag friger judarnas konung? Då ropar de till svar, inte honom utan Barabbas. Men Barabbas var en rövare. Johannes kapitel 19. Så tog då Pilatus Jesus och lät gissla honom. Och soldaterna flätade en krona av törnen och satte den på hans huvud och klädde honom i en purpurröd mantel. Sen kom de fram och ropade, leve judarnas konung! Och slog honom i ansiktet. Åter gick Pilatus ut och sa till dem, nu för jag ut honom till er så att ni ska förstå att jag inte finner honom skyldig. Så kom Jesus ut, klädd i törnekronan och den purpurröda manteln. Och Pilatus sa till dem, här ser ni människan. Men när överste prästerna och deras folk fick se honom ropade de, korsfäst, korsfäst. Pilatus sa till dem, ta honom ni och korsfäst honom. Jag finner honom inte skyldig. Judarna svarade honom, vi har en lag och enligt den lagen måste han dö, därför att han har gjort sig till Guds son. När Pilatus hörde det ordet blev hans fruktan ännu större. Han gick åter in i pretoriet och frågade Jesus, varifrån är du? Men Jesus gav honom inget svar. Då sa Pilatus till honom, svarar du mig inte? Vet du inte att jag har makt att ge dig fri och makt att korsfästa dig? Jesus svarade, du hade ingen makt alls över mig om du inte hade fått den från himlen. Därför har den större skuld som har överlämnat mig åt dig. Från den stunden sökte Pilatus efter en utväg att ge honom fri, men judarna ropade, ger du den mannen fri, är du inte kejsarens vän? Var och en som gör sig till kung, han sätter sig upp mot kejsaren. När Pilatus hörde det ordet, lät han föra ut Jesus och satte sig på domarsätet på en plats som kallades Litostroton, på hebreiska Gabbata. Det var tillredelsedagen före påsk, omkring den sjätte timmen. Han sa till judarna, här har ni er konung, men de ropade, bort med honom, korsfäst honom. Pilatus sa till dem, ska jag korsfästa er konung? Överste prästerna svarade, vi har ingen annan konung än kejsaren. Då utlämnade han Jesus åt dem till att korsfästas. Så tog de honom med sig. Han bar själv sitt kors och gick ut ur staden till den plats som kallades dödskalleplatsen, på hebreiska Golgata. Där korsfäste de honom och tillsammans med honom två andra, en på var sida och Jesus i mitten. Pilatus hade också låtit göra ett anslag som sattes upp på korset. Där stod Jesus från Nasaret, judarnas konung. Det anslaget läste många judar eftersom platsen där Jesus korsfäste låg nära staden och anslaget var avfattat på hebreiska, latin och grekiska. Då sa judarnas överste präster till Pilatus, skriv inte judarnas konung, utan han har gett sig ut för att vara judarnas konung. Pilatus svarade, vad jag har skrivit, det har jag skrivit. När nu soldaterna hade korsfäst Jesus tog de hans kläder och delade dem i fyra delar, en åt var soldat. Också livklädaren tog dem, men den var utan sömmar, vävd i ett stycke uppifrån och ända ner. Därför sa de till varandra, låt oss inte skära sönder den utan kasta lott om vem som skall få den. Så skulle det skriftens ord uppfyllas som säger, de delade mina kläder mellan sig och kastade lott om min klädnad. Så gjorde nu soldaterna, men vid Jesu kors stod hans moder och hennes syster, den Maria som var hustru till Klopas och Maria Magdalena. När Jesus fick se sin mor och vid hennes sida den lärjung han älskade, sa han till sin mor, moder, där är din son.
Sedan sa han till lärjungen: där är din mor. Och från den stunden tog lärjungen henne hem till sig. Jesus visste att allt redan var fullbordat, och för att skriftens ord skulle gå i uppfyllelse sa han nu: jag törstar. Där stod en kruka fylld med ättik vin. De fyllde en svamp med vinet, fäste den på en gren av isop och förde den till hans läppar. När Jesus tagit emot vinet sa han: det är fullbordat. Så böjde han ner huvudet och överlämnade sin ande. Det var tillredelsedag, och judarna ville inte att kropparna skulle hänga kvar på korset över sabbaten, eftersom det var en stor sabbatsdag. Därför bad de Pilatus att man skulle krossa deras ben och ta ner dem. Soldaterna kom alltså och krossade benen på den första och sedan på den andra som var korsfäst med honom. Men när de kom till Jesus och såg att han redan var död, krossade de inte hans ben. Men en av soldaterna stack honom i sidan med ett spjut, och strax flöt det ut blod och vatten. Och den som har sett detta, han har vittnat om det, och hans vittnesmål är sann. Han berättar det han vet är sanning, för att också ni ska tro. Detta hände för att skriftens ord skulle fullbordas: icke ett ben ska krossas på honom. Och ännu ett annat skriftord säger: det ska se upp till honom som de stungit. Josef från Arimatea, som var lärjunge till Jesus, fast i hemlighet av rädsla för judarna, bad nu Pilatus att få ta ner Jesu kropp, och Pilatus tillät det. Han kom alltså och tog hand om hans kropp. Även Nikodemus kom dit, han som första gången kom till Jesus om natten. Han hade med sig en blandning av myrra och aloe, kanske 100 pund. De tog nu Jesu kropp och svepte in den i linne tillsammans med den doftande oljan, så som judarna brukar göra när de begraver. Men vid det stället där han blev korsfäst fanns en trädgård, och i trädgården en ny grav i vilken ännu ingen blivit lagd. Där lade de nu Jesus, eftersom sabbaten stod för dörren och graven låg så nära. Johannes kapitel 20. På första veckodagen tidigt om morgonen, medan det ännu var mörkt, kom Maria Magdalena till graven och fick se att stenen tagits bort från den. Då sprang hon sin väg och kom till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade, och sade: de har tagit bort Herren ur graven, och vi vet inte var de lagt honom. Då begav sig Simon Petrus och den andra lärjungen iväg och kom till graven. De sprang båda tillsammans, men den andra sprang fortare än Petrus och kom först till graven. Han lutade sig ner och fick se bindlarna ligga där, och han gick inte in. Så kom Simon Petrus tätt efter honom, och han gick in och såg bindlarna som låg där och duken som hade varit höljd över hans huvud. Den låg inte tillsammans med bindlarna utan för sig, hoprullad på sin särskilda plats. Nu gick också den andra lärjungen in, han som kom först till graven, och han såg och trodde. Förut hade de nämligen inte förstått skriftens ord, att han skulle uppstå från de döda. Så gick lärjungarna åter hem till sitt. Men Maria stod utanför graven och grät. Medan hon grät böjde hon sig fram och blickade in i graven och fick se två vitklädda änglar som satt där Jesus hade legat. Den ene vid huvudets plats, den andra vid fotändan. De frågade henne: kvinna, varför gråter du? Hon svarade: därför att de tagit bort min herre, och jag vet inte var de lagt honom. Medan hon talade vände hon sig om och fick se Jesus stå där. Men hon visste inte att det var han. Jesus frågade henne: kvinna, varför gråter du? Vem letar du efter? Hon trodde att det var trädgårdsmästaren och sa till honom: herre, är det du som burit bort honom, så säg mig var du har lagt honom, så skall jag ta hand om honom. Jesus sa till henne: Maria. Då vände hon sig om och sa till honom på hebreiska: rabbuni.
Det betyder mästare. Jesus sa till henne, rör mig inte. Jag har ännu inte farit upp till min fader. Men gå till mina bröder och säg dem. Jag far upp till min fader och er fader, till min Gud och er Gud. Då gick Maria Magdalena och berättade för lärjungarna att hon sett Herren och att han sagt henne detta. Så kom kvällen på denna första veckodag och lärjungarna satt samlade bakom låsta dörrar i sin fruktan för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sade, frid vare med er. När han sagt det visade han dem sina händer och sin sida. När lärjungarna såg Herren fylldes de av glädje. Då sa Jesus ännu en gång, frid vare med er. Som Fadern har sänt mig, så sänder jag er. När han sagt det andades han på dem och sa, ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder, så är de förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder, så är han bunden i dem. Men Thomas, en av de 12, han som kallades Didymus, var inte med när Jesus kom. De andra berättade nu för honom att de sett Herren. Då sa han, om jag inte får se märket efter spikarna i hans händer och sticker mitt finger i hålen och min hand i hans sida, så tror jag det aldrig. 8 dagar därefter var lärjungarna återsamlade inomhus och Thomas var med dem. Då kom Jesus, fast portarna var låsta, och stod mitt ibland dem och sade, frid vare med er. Sen sa han till Thomas, räck hit ditt finger, här har du mina händer, och räck ut din hand och stick den i min sida, och tvivla inte utan tro. Thomas svarade honom, min Herre och min Gud. Jesus sa, eftersom du sett mig tror du, saliga de som inte ser och ändå tror. Ännu många andra tecken gjorde Jesus i sina lärjungas åsyn, fast det är inte skildrade i denna bok. Men dessa har skildrats för att ni ska tro att Jesus är Kristus, Guds son, och för att ni genom tron ska äga liv i hans namn. Johannes kapitel 21. Därefter uppenbarade sig Jesus återigen för lärjungarna vid Tiberias sjö. Den uppenbarelsen gick så till. De var tillsammans, Simon, Petrus, Thomas som kallades Didymus, Natanael från Kana i Galileen, Zebedeus söner och 2 andra av hans lärjungar. Då sa Simon Petrus till dem, jag far ut och fiskar. De svarade honom, vi kommer också med. Så gick de ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting. När det sedan började dagas stod Jesus på stranden, men lärjungarna visste inte att det var han. Jesus sa nu till dem, mina barn, hur är det? Har ni fått något? De svarade, nej. Då sa han till dem, kasta ut nätet på höger sida om båten, så ska ni få. De kastade ut det, och nu kunde de inte längre dra upp det, därför att det var så fullt av fisk. Då sa den lärjungen som Jesus älskade till Petrus, det är Herren. När Petrus hörde att det var Herren, band han om sig manteln som han hade lagt av sig och hoppade i sjön. De andra lärjungarna kom efter i båten. Det var inte långt från land, kanske 200 alnar. Nätet drog de efter sig. När de så steg i land fick de se glöd som låg där och fisk på glöden och bröd. Jesus sa till dem, ta hit av den fisk som ni nu fick. Då steg Petrus ombord och drog i land nätet som var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Fast det var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa till dem, kom hit och ät. Ingen av lärjungarna vågade fråga, vem är du? Men de visste att det var Herren. Jesus steg fram och tog brödet och gav åt dem, likaså fisken. Detta var nu tredje gången som Jesus uppenbarade sig för dem sedan han hade uppstått från de döda.
När de nu ätit sa Jesus till Simon Petrus: Simon, Johannes son, älskar du mig mer än dessa gör? Han svarade: Ja, Herre, du vet att jag har dig kär. Då sa Jesus till honom: Föd mina lam. Återigen frågade han för andra gången: Simon, Johannes son, älskar du mig? Han svarade: Ja, Herre, du vet att jag har dig kär. Då sa Jesus: Var en herde för mina får. För tredje gången frågade han: Simon, Johannes son, har du mig kär? Petrus blev bedrövad över att han för tredje gången frågade: Har du mig kär? Och han svarade honom: Herre, du vet allting. Du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom: Föd mina får. Och minns mina ord. När du var ung spände du själv på dig ditt bälte och gick dit du ville. Men när du blir gammal ska du få sträcka ut dina händer och en annan ska spänna bältet om dig och föra dig dit du inte vill. Med de orden lät han förstå på vad sätt Petrus skulle dö för Guds ära. När han sagt det tillade han: Följ mig. Petrus vände sig om och såg att den lärjunge som Jesus älskade följde efter. Han som vid måltiden hade lutat sig mot Jesus och frågat: Herre, vem är det som ska förråda dig? När Petrus nu såg honom sa han till Jesus: Herre, hur blir det med honom? Jesus svarade: Om jag vill låta honom leva tills jag kommer, vad rör det dig? Följ du mig. Så kom det talet ut bland bröderna att den lärjungen inte skulle dö. Men Jesus hade inte sagt att han inte skulle dö, utan: Om jag vill låta honom leva tills jag kommer, vad rör det dig? Det är den lärjungen som vittnar om dessa händelser och som har skrivit detta, och vi vet att hans vittnesbörd är sant. Nu finns det också mycket annat som Jesus gjorde. Skulle man skildra varje enskild händelse, tror jag inte hela världen skulle rymma de böcker man fick lov att skriva.